Här är nog gädda nummer ett. På trådling. Vi ska försöka ta oss ut i Gösställena. Grundflader i södra delen av sjön. Det är ganska mycket små gäddor här. Oj, det var inte stor. Det är en liten abborre. Titta. En liten abborre. Bilden. Ganska fin. Lite gösar har vi fått i gänget. Ingen monstergös, men Anton tror jag tog en på 6, någonting. Så det var bra. De andra metade en hel del. Vi har trollat och kastat och jiggat. Och det har varit lite ströfiskar. Massor med betesfisk och många små gäddor. Att det är bara att köra på. Vi har en 3 timmar, kanske 4 om jag har tur, innan nästa regn och stänk kommer. Vi får se vad det blir. Såna här små gäddor har det varit massor av. Och de är bara irriterande. Den här har inte tagit kroken så illa i alla fall, men slukar om kroken. Totalt man otur. Så, simmar han iväg. Helt vild. Ja, det var... Jag vill bara flirta med det lite grann. Så. Ja, det är bästa doften i världen ibland. Jag kallar alla våra lod utslag på varandra. Ah! Oj, oj, oj. Jättestor! En av många små gäddor i Ralången. Han har lyckats vira in hela tafsen runt käften. Alltså vi ska se om vi kan få loss honom. En samma storlek ungefär så här på alla gäddorna. Mellan små cykelpumpar och slipsar och såna här små 1 kilos gäddor. Jag tror det största någon har fått är lite drygt 2 kilo. Så att vi ska se om vi kan befria den här stackaren. Dags för den här lilla gäddbusen att simma iväg, och det gjorde han snabbt.